Och nu har de i alla fall infört den här nya lagen att man kan tvinga en burka beklädd kvinna att avmaskera sig eller lämna platsen. Så att om man har en affär så kan man alltså avhysa någon som har burka på sig. Jag tror att det här bara är ett första steg mot att de ska få ha en liten gul halvmåne på sig, alla som råkar höra till den muslimska tron. Det är ju jävligt märkligt att man överhuvudtaget behöver en lag när det finns högt räknat 2000 kvinnor i Frankrike som använder burka av 60 miljoner eller något i den stilen invånare. Jag vet inte riktigt hur de tänker.